Hej Fredrik, det är bra vet du. Ja Fredrik, det är bra. Hej upp. Jobbar helt upp då. Ja då, sist, sista har du baken. Sista har du baken Fredrik. Ja då. Ja det är flott det. Bra Fredrik, och så långt är du ut. Kom igen. Ja Fredrik. Där ja.